På det sättet tycker jag att Danmark är svårt att förstå. Men på en annan sida så är det så att kommer man över de här små hindren så är det en öppen marknad. Och i Danmark så är det som i alla länder, det är fortfarande rätt stora andelar av marknaden man kan ta som är öppen. Och e-handeln växer ju så det knakar. Men språket är viktigt. Så glöm inte språket. Även om man säger att man kan prata norska eller svenska i Norge så måste ni framstå som norska även i Norge. Men på tal om Norge så är det ju så att för att vi ska bygga en obruten kedja av transporter som ser ut egentligen som en inrikes tjänst bara fast för Norden, så är det så att den enda undantaget är faktiskt Norge. De är utanför EU. Man måste klarera godset tullmässigt. Och det värsta exemplet är när man skickar ett vanligt postpaket utrikes eller vad det är för någonting. Så är det så att kunderna köper någonting billigt på en svensk sajt. Och sen så kommer du då till konsumenten i Norge som ska hämta ut de här paketen på ett norskt postkontor. Och får betala avgiften på 225 kronor för förtullningen. Och sen betalar den norska momsen. Och då har han ju redan betalat den svenska momsen när han handlade på den svenska sajten. Den här kunden kommer ju aldrig tillbaks. Så man måste tänka till, hur ska jag få över det här? Hur etablerar jag ett bolag i Norge? Och hur ser min bolagsstruktur så ut att jag kan spegla för de norska kunderna att den här sajten faktiskt är norsk och att den kan hanteras norsk? Då måste kundtjänsten vara på norsk, då måste texten vara på norsk. Och sen så måste man se till att man även kan konkurrera med de norska inrikesaktörerna. Det vill säga att transporterna måste vara lika snabba från Stockholm eller Malmö som de egentligen är utifrån Oslo. Och nu finns det ju logistiklösningar som stödjer det här behovet. Och vi har ju självklart och ska vara bäst på det. Och vi har ju redan kommit dit, men mitt råd är egentligen att man kräver det av sin transportör. Och sen är det också då, när ni har hittat en transportör som kan lösa behoven, så är det också så att tänk till innan ni byter transportör. För vi ändå som jobbar med logistiken i den här delen av värdekedjan, det är ändå vi som möter er kund. Så kunden är inne på de här sajterna och utifrån det köper de här varorna. Men när det fysiska köpet, alltså när man överlämnar de här paketen, så är det ändå vi som gör det. Och det är klart att om jag är inne och handlar på en bokhandelssajt eller vad det skulle vara ena dagen och har ett leveranssätt där jag får hämta dem på ICA nära på hörnet och sen så måste jag på ett annat ställe nästa gång jag handlar på samma sajten. Så tänk till, ta det lugnt när ni etablerar i de andra länderna. Ta tiden, se till att ni bygger upp en organisation som stödjer de här verksamheterna. Skulle ni lyckas i Norge så behöver ni flera som kan hantera logistiken internt. Ni behöver lite fler resurser på kundtjänsten och så vidare. Så ta det lugnt och se till att ni gör det ordentligt. Ni får inte mer än en chans när ni går utomlands. Så torskar ni första gången så är det svårt, jättesvårt att komma tillbaks. Och absolut, jag tycker ni ska se upp för de här stora europeiska aktörerna som vi jobbar med nu. För de är inne och vill äta den här kakan. Jag stoppar där. Tack så mycket.